¿Y todo? Thanks, för lite drygt 100 år sedan. Så läser jag att depp imorgon. Ja, det blir. Idag är det julafton. Okej, häng. Kommer. Alltså det här är inte kul varje morgon, sitta här och titta på sig. Ja, just det. Nej, det här ska Rob. Det här med att vi ska prata. Folk kan. Tre. Lego. Ernie. Vi måste prata. Vilken rymdhelg det har varit. Ah, ya.